Försvarssektorn har gått otroligt starkt på börsen och pengarna har flödat in. Är det en bubbla som byggs upp eller inte? Och vi får inte glömma cyberförsvaret och rymden. Det är måndagen den 17 november och jag säger varmt välkommen till Börslunch. Det blev vältajmat. Saab-aktien rusar efter Colombia-köpet som presenterades natten till lördag. Kul att vi sitter här med en fulladdad studio. Joakim Agerback förvaltar en global försvarsfond på Finserv och Julia Roding, ny gäst i studion från Danske Bank. Du leder försäljningsarbetet. Ni har också startat en försvarsfond. Varför nu och inte tidigare? Varför nu och inte tidigare? Man kan väl säga som så att tyvärr så är det här en långsiktig investeringstema som vi tyvärr måste investera i, och den offentliga sektorn gör sitt, men även privata investerare måste bidra till ett säkrare Europa och världsordning. Och det här ska vi prata mycket om i studion idag. Joakim, jag vill börja med dagens stora nyhet. Saab är upp kraftigt på den här Colombia-affären. Den var ju ändå ganska känd och ganska väntad, även om det fanns en oro för grus i maskineriet. Någon tanke kring att aktien ändå är upp så mycket? Nej, jag sa tidigare också att mycket borde ha kunnat funnits inprisat i det här. Men vi ser en stark reaktion, och det kan ju bero på flera saker. Dels sentiment, alla är inte lika påläst. Det börjar bli ganska brett nu med försvar, man investerar i det. Men sen också markerar ju det här ett litet skifte, att Saab med flera bolag lyckas sälja världen över till länder där man hade svårt att nå fram tidigare. Och att det inte möts lika mycket motstånd utav USA. Så att det som är intressant tycker jag sen våren, det är att Saab har hamnat i en mycket starkare position internationellt sett. För flera segment. Spännande. Jag tänker att vi ska fortsätta med försvarssegmentet, men jag ska nämna lite nyheter. För vi har ju bland annat då Uniqlo-ägaren och H&M-konkurrenten Fast Retailing som faller ordentligt på Tokyobörsen efter då groll mellan Japan och Kina. Det är då konsumentbolagen och resebolagen som faller mycket idag. Och på tal om H&M kan vi ju nämna att familjen Persson köpt aktier för 300 miljoner kronor. Sen så noterar vi att bitcoin går dåligt. Gabriel, du som är krypto-lover, eller i alla fall krypto-expert idag. Ja, det är en kärleksrelation som har kostat mig mycket. Jag tror att det är den allmänna AI-oron som vi snackade om i förra veckan som påverkat riskhumöret för krypto. Apropå digitala försvarslösningar kan jag väl nämna att Yubico var upp också eftersom Patrik Tigerskiölds fru, tror jag att det var, hade köpt aktier för ett par miljoner. Och så har Volati till dagens vinnare. Den aktien är upp 8,6% efter att Dagens Industri lyfte upp Volati som ett försvarscase. Ett av bolagen som heter Scanmast har sålt master och torn till Försvarsmakten. Kanske ett tecken i tiden att precis som man försöker liksom koppla AI eller krypto till vad man ännu höll på med innan, så kan försvarskoppling nu skicka upp värderingar. Ja, men absolut. Det är tydligt. Julia, ni lanserade nyligen den här fonden då. Hur ser efterfrågan ut för de institutionella eller privata personer? Vad är det som driver, tror du, att mycket pengar går in i de här investeringarna? Jag tror att det är ganska stor skillnad mellan privata investerare och institutionella investerare. Men om man tittar på de privata investerarna, för att vi har ju lanserat en fond nu som heter Defense Security. Man skulle kunna hävda att vi är sena till det här racet så att säga. Men vad vi ville göra var att vi ville vara välinformerade när vi lanserar. Vi gör en undersökning varje 2 år där vi pratar med över 7000 privata investerare. Och där ser man ett par takeaways från den undersökningen. Den senaste undersökningen är att just preferenserna, intresset skiftar. Det skiftar enormt snabbt nu. Så att det har preferensen att investera i försvarsindustrin har ökat kraftigt. Dock kan man säga att det skiljer sig ganska rejält. Vi tittar ju på Norden i och med att vi är en nordisk bank. Vi tittar på Norden. Så det finns vissa skillnader mellan de olika länderna. Sverige, där har intresset ökat, men inte lika mycket som i andra länder. Ett annat intressant fenomen är att kvinnor verkar vara mindre intresserade av att investera i försvarsindustrin. Men så vi tittade på vad preferenserna var från privata investerare, institutionella
investerare där skiljer sig ju något. Framförallt om man tänker på till exempel AP-fonderna. Men om man går lite längre ner i segmenten så liknar sig beteendet något mer med privatinvesterare. Men det vi gjorde var att vi tog ett fördefinierade antal parametrar. Så att det här är inte en indexfond och det är inte en aktivt förvaltad fond. Så någonstans däremellan eller vid sidan om man skulle vilja se det så. Får jag ta den frågan vidare till Joakim? Du lanserade din fond 2022 och då blev väl försvar aktuellt. Men hur var liksom förarbetet? Hur har du sett intresset skifta? Vi började faktiskt hela initiativet redan 2017 och bakgrunden till det var att vi var personer från försvar, underrättelsetjänst och finans som såg det här som ett långsiktigt tema. Och just att vi fick en förändring i regelstyrd världsordning, geopolitiska spänningar. Så att, och vi startade fonden 2019 så att vi har ju varit väldigt tidiga i det. Sen har det ju materialiserats lite tidigare men jag skulle säga att vi var ju helt korrekt på det här långsiktiga temat. Hur var intresset då om vi går tillbaka till 2019 fram till 2022 då det faktiskt bröt ut ett krig? Var det lätt, svårt att få investerarmötena? Var folk intresserade och hur liksom, gick fonden in i det? Ja, men det är lite annorlunda mellan till exempel Nordamerika och Europa. I Nordamerika har hela tiden försvaret haft en tydligare relevans, likaså i andra Indo-Pacific och så vidare. Medan vi i Europa har haft en lugnare period med ökad grad av demokratisering och så vidare och globalisering, men som egentligen har vänt sedan 2012. Så att intresset var ju ganska dämpat och framförallt var det ju hållbarhetspolicy som kanske kunderna själv inte hade satt. Så att man ska lägga till här också att när det börjar komma fler banker så det har ju funnits en otrolig frustration från många sparare och investerare att man inte har kunnat få tillgång till det här. Så att det är ju bra att det börjar ske en förändring. Så kanske det skulle ha kommit ännu tidigare skulle jag säga. Hur är ni? Nej, jag skulle bara tillägga det att vi är ju konkurrenter om vi går utanför den här studion. Men vi måste ju också lägga till då att just när det gäller hållbarhetsmål så det här är ju ett ämne där man kan samarbeta. Så att det faktum att vi båda existerar i den här marknaden är ju en positiv utveckling. Och sen får man väl lyfta på hatten och säga grattis att ni såg det här långsiktiga så pass tidigt. Tyvärr är det ju så att vi står inför en otrolig förändring och var sena när det gäller investering i Europa. De europeiska NATO-länderna är ju otroligt underallokerade eller investerade när det gäller hur mycket de spenderar av sin BNP. Om vi ska gå från ungefär 2% till 3,5% så behöver ju en otrolig investering ske både på offentlig nivå om man då jämför med Ryssland som ligger på över 7% av BNP. Men det är ju det offentliga, det privata investeringar måste också bidra till det här. Och de privata investeringarna i er fond har vi en bild på. Vi har en bild på de 10 största innehaven i Danskes fond. Mycket amerikanskt, mycket europeiskt. Några allmänna tankar om hur ni går tillväga när ni byggt det här? Ja, precis. Så att vi investerar baserat på fördefinierade parametrar. Resultatet av det blir ungefär 60% allokering till Nordamerika, 40% till Europa. Sen får man inte glömma bort att det är många komponenter i de nordeuropeiska produkterna och services som kommer från europeiska. Och sen har vi då en 75% allokering till försvarsindustrin och ungefär resterande till exempel cybersecurity och datasäkerhet. Vilka NATO-länder alltså i exponeringen i de här bolagen? I din portfölj hittar man lite asiatiskt också och lite rymd, två komponenter. Bra. Ja, precis. Man kan säga både cyber och rymd egentligen, för man pratar ju om rymd och cyber som den 4:e och 5:e försvarsdomänen. Så att det är en viktig del där. Så till exempel då med de här 5%-målet, det är ju 3,5% konventionellt försvar och utöver det finns infrastruktur, rymd och cyber då. Sen är det lite mer komplicerat att investera i infrastruktur. Man får mycket annan typ av beta in i det stora industribolag och så vidare och det är inte fullt lika likvitt. Så att där har vi lite mindre även om vi ser väldigt stark trend där också. Cyber är ju otroligt intressant för att vissa hävdar ju att det som sker på jorden är egentligen en maktkamp om rymden, så att det är otroligt intressant. Men sen kan man ju tillägga, men det är svårt att dra linjen för man kan ju energi till exempel, det kan ju också vara en del av sitt försvarspolicy, så att det är komplext på så sätt. Nu när det startas många nya fonder och mycket pengar flödar in i de här aktierna på grund av det, bygger vi upp en bubbla, som jag sa inledningsvis, eller kan alla de här förväntningarna materialiseras? Vad tror ni?
Jag tror att det blir fel att tala om en bubbla i den här starka strukturella trenden som är så pass långsiktig. Så att vi måste förstå nu att vi i Europa står för en helt annan världsordning där vi riskeras egentligen att helt marginaliseras. Så att vi måste ha ett starkare försvar, vi måste ha mycket starkare position inom teknologi och så energisäkerhet som du nämner. Annars, för att i slutändan handlar det inte om storleken på försvar, det är hur starka våra ekonomier är samlat och vi hittade allierade över världen och försöker hitta det här. Så att det kommer vara så stora summor som går in. Så framåtblickande så är värderingarna höga på många ställen. Men jag tror att det blir fel att dra analys till en bubbla med så starka marginaler, stark vinsttillväxt. Så att det är framförallt i Europa starka fundamenta bakom det hela. Jag jättegärna prata om en bubbla samhällsmässigt. Men så är det tyvärr inte. Det här är ju verklighet. Ett exempel på det här. Vi samlar årligen ungefär 150 av våra kunder i New York för vår New York Summit. I år så ägde den rum i Berlin. Just för att det här ämnet är så pass viktigt just nu. Och Europa då anses vara ett center för makt och även för Europas framtida säkerhet. Och där kan man väl säga att alla våra externa talare men även interna experter håller med om att det här är en utmaning som är här som kommer kvarstå på en lång sikt. Så att det är ju intressant från det här perspektivet sett. Ja, sen tror jag att det är viktigt att kolla framåtblickande och att inte titta på sektorn 1 eller 0 utan man behöver en bedömning för respektive region, respektive bolag hur de är positionerade. Nu pratade vi inte så mycket om Indo-Pacific, där ser vi ju en jättestark trend. Nu har värderingarna kommit upp där lite också, men nu ska vi komma ihåg att nu har vi haft lite utav en rekyl i marknaden som har gått ner också. Så att, och du nämnde institutionella investerare förut. Det är ju väldigt mycket institutionella investerare runt om i Europa som vill in i den här sektorn men har tyckt att det är lite dyrt. Men det gör ju också att det ger ju ett typ av skydd och en långsiktighet i intresse för den här sektorn som kommer driva det här över lång tid. Ja, men nu pratar vi likvida aktier. Det finns ju många andra möjligheter, eller det finns andra möjligheter att investera. Så att till exempel vi har lanserat en dansk växtkapital som vi kallar den, som investerar i VC. Nordisk fokus men en dansk tilt till exponeringen. Och där kan man ju också investera i bolag tidigare i utvecklingen för att bidra till det här ämnet. Vi hade en värderingsgraf uppe som jag tycker är intressant. Den säger ju ändå att det är högt värderat men om löftena, om orderböckerna kommer in som vi räknar med så kommer vi ha en billigare värld framför oss. Nej, men där ser man ju 3 år tillbaka då, längst till vänster och sen 3 år framåt egentligen på de här ett sånt nyckeltal som är enterprise value delat i ebitda. Och då ser man hur de tydligt går ner. Sen ska man ju förstå i det här att det är ju en löpande process att prissätta de här bolagen. Så nu då när det kommer ut nyheter om Saab då går kursen upp kraftigt vilket kommer göra att du får korrigerade värderingar. Men det viktigaste här är att se det långsiktiga mönstret och sen är det viktigast att bolagen klarar att exekvera det här. För att jag skulle säga att största värderingsrisken är produktionskapacitet och den är tydlig i Europa. Så att här måste man vara stark att liksom göra investeringar och nå framåt med att få ut ordrar. Det skulle vara intressant. Ni har varit med här då, i den här delen av marknaden ganska länge. Hur har flödena sett ut? Det är en intressant fråga. Från ett kundperspektiv. Precis. Nej, men det har ju verkligen ökat det senaste året och de senaste åren har varit tydliga. Men det är långsiktiga. Ja, det skulle jag säga. Men det finns, jag tror att man ser också det här lite grann som ett tema, vilket gör att man kan byta teman lite grann. Men det har varit en väldigt tydlig trend på att det är långsiktigt stickigt kapital som vi ser. Vi såg ju att det var en del olika sektorer på den här värderingsgrafen. Hur kommer det sig att vi värderar olika typer av försvarsbolag på olika sätt eller baserat på geografi? Cybersäkerhet sticker ut på den dyra sidan. Vad ligger bakom de här värderingsskillnaderna skulle du säga? Ja, men man kan väl säga cyberrymd, det är ju en sån process där man liksom försöker få lönsamhet i de här bolagen, stora investeringar gör. Så att alla de bolagen är ju inte lika lönsamma i lika stor utsträckning. Så att det finns ju en väldigt stor B2B-del också, det är inte bara statligt och en del i försvarsbudgetar. Så här görs ju otroliga satsningar, men då blir ju de högre per definition då. Medan i försvarssektorn, där har man ju mer en tydlig marginal normalt sett kan man arbeta utifrån den. Så att, men det som vi försökte visa lite grann med den här grafen, det är att det är intressant att se skiljer sig mellan regioner och så vidare. Och då kan man ju nämna att till exempel amerikanska stora försvarsbolag har gått ner betydligt i värdering. Däremot finns ju lite grann som du var inne på onoterade bolag som är extremt högt värderade i USA men som ligger väldigt starkt. Till exempel Anduril, den typen av bolag. Och sen har du amerikanska bolag som är stark i obemannade system. Kratos till exempel som vi har portfölj ligger på en helt annan värdering. Så att det är viktigt att liksom gräva ner och titta var är det intressant att hitta exponeringen och hur kan man hitta diversifieringen i en portfölj.
Du frågade om flöden. Jag är nyfiken om du har någon flödesreflektion. Dels kring privatkunder visavi institutionellt kapital. Institutionerna vill in, men de är lite avvaktande på grund av värderingarna. Är privatkunderna lika oroliga? Nu är det ju väldigt tidigt för oss. Ja. Vi har precis lanserat den här fonden. Så att, men jag kan bara säga att vi har haft starkt intresse, framförallt från privatpersoner initialt. Och våra rådgivare försöker lyfta fram att det här är inte en 3 månaders investering, men en längre. Hur ska du få kvinnor att förstå att det här är en intressant investering? Då? Intressant att de är mer avvaktande. Jag tror att du får bjuda in mig till en annan börslunch för att prata om det här. För att det här är ett allmänt ämne, så att kvinnor ska investera mer. Jag har en 15-årig dotter, hon har investerat sedan hon var 10. Så att jag gör vad jag kan. Det gläder mig. Yeah. Jag skulle vilja lägga till att jag ser en stor förändring där. Att väldigt mycket kvinnor som intresserar sig för den här sektorn och ser det. Sen skulle jag säga i en rådgiven affär och för slutkunder så gör de ju väldigt tydligt att de vill ha det här som en del i exponeringen. Och att, precis som du är inne på, att det här bör ju vara en långsiktig komponent för att den ger väldigt hög grad av diversifiering också. Så att jag tycker det här bör vara en delallokering. Har man en 5 års placeringshorisont så tror jag inte det kommer vara något problem. Det är en väldigt stark efterfrågan i sektorn. Kan vi titta på dina innehav också? Jag tror att de har seglat förbi medan vi har pratat, men det fanns en del... Saab finns bland annat där på. Och en del koreanskt. Jag reagerade på Hava Aerospace. Jag visste inte att Sydkorea var en stor nation när det gäller försvarsaktier, men det verkar de vara. Precis. Nej, men det är de ju. De är starka och det har ju att göra med den långa konflikten med Nordkorea, hot från Kina och så vidare. Så att här ser man det inte som att man är i en fullständig fred, utan man har haft en långsiktig konflikt där, man har haft en stark försvarsindustri och vi ska veta att Europa under de här åren har beställt väldigt mycket från Sydkorea. Så det är en viktig allierad för att vi ska kunna få kapacitet. Vi pratar mycket om hur vi ska investera, men det är väldigt mycket ska vi kunna få den kapacitet vi behöver för att möta de hot som är. Så att där har vi några Hanwha Aerospace, vi har Honda Rotem är starka inom pansarfordon, stridsvagnar och så vidare. Stora beställningar till Polen som lägger stora delar på försvar. Vi såg också Rolls-Royce i den här topp 10 innehaven. Jag tror även att ni hade den i er topp 10. För den som tror att Rolls-Royce bara är flashiga bilar, förklara istället vad som är försvarscaset i det. Ja, precis. Ja, men då, dels är ju den här bildelen är dessutom såld, så det är inte en del av den allokeringen, utan här är ju mer då som en försvarsdel. Och sen är de ju starka inom de här kärnreaktorerna, de här små modulära, och där ser vi en väldigt stark strukturell trend. Och sen då starka egentligen på flygmotorer, både mot kommersiellt och försvar. Så att de har en stark exponering generellt sett och har ju vänt efter ett par år svagare utveckling, har de här senare gått väldigt stark ledning, bra strategi egentligen. Julia, menar du att man alltså gör en insats som människa om du investerar i en försvarsfond mer allmängripande idag? Har vi förändrat synen på ESG-perspektivet här så pass mycket? Enligt vår undersökning och vår åsikt kan man säga också, så har det ju förändrats otroligt hur människor ser på försvarsindustrin när det gäller från ut ett etiskt perspektiv. Det handlar inte längre om att nu handlar det om att skydda samhället så att säga. Så det är skett ett otroligt skifte där. Jämfört med andra hållbarhetsfaktorer så, och även, det ser man även från ett europeiskt perspektiv, från SFDR perspektiv, att försvar nu är tillåtet i vissa fonder som har mer hållbarhetsfokus. Allmänt sett så ser vi att fokus på att investera i hållbarhetsfonder, så tänker man Article 8 och 9 då, som man från ett SFDR-perspektiv, det är ju sjunkit. Så att det sker ju ett otroligt skifte nu. Det kanske inte lika mer tyvärr fokus på miljö som det har varit tidigare. Men som sagt, det är lite som Maslows pyramid, det kanske är andra faktorer som säkerhet och säkert sin familj som är viktigare nu än andra faktorer. Sen skulle jag säga att de hänger ihop i väldigt hög utsträckning också. För att ska vi ha möjlighet att påverka i Europa med starka målsättningar och försöka genomföra de här grejerna, då måste vi ha mycket starkare geopolitisk, geostrategisk position i Europa. Så att de hänger i allra högsta utsträckning tycker jag ihop. Så att här behöver vi bli starkare i de här områdena återigen. Så vi är också en artikel 8-fond och vi scannar ju bort väldigt mycket bolag. Så att det gäller att vara selektiv hur man exponerar sig här. Ja, precis. Men då är din poäng egentligen att privata investerare kan bidra till den offentliga sektorns arbete. Det håller jag med om. Vilken typ av bolag tar ni och exkluderar då?
Alltså när ni skannar bort dem? Ja, men vi är inne på SFDR där, alltså det här regelverket från EU. Så att vi följer ju det och skannar bort kontroversiella vapen. Sen också, det kan vara historiska delar, det kan vara inblandning och konflikter, hur stor del av export. Så att vi är väldigt aktiva där. Sen interagerar vi med bolagen också i hur ta del i information när de arbetar och följer exportkontrollen. Men jag tror att startpunkten är att europeiska stater måste bli mycket starkare i hur man genomför de här exportkontrollerna. Jag tycker också institutionella investerare, pensionsförvaltare och så vidare måste också ta en aktiv roll här och kunna försöka påverka bolag i rätt riktning. Sista ordet, Julia. Ja, men det är intressant det du säger, för att om man tittar på privata investerare och institutionella investerare så skiljer sig ganska rejält åt på många ämnen. Pornografi till exempel står mycket högre upp på privata investerares lista för exkludering. Medan just som du säger, kontroversiella vapen är genomgående topp 2 hos institutionella och privata investerare. Kan någon bara säga en mening om vad som räknas som kontroversiella vapen? Nej, men kort så är det biologiska, kemiska, minor och så vidare. Så att det är den typen av delar. Däremot inte kärnvapen, inte del av kontroversiella vapen enligt deras definition. Det märks att det är ett bra ämne för vi har mycket mer att avhandla. Tyvärr är tiden uppe. Det här var intressant och lärorikt tycker jag. Vi fortsätter Börslunch förstås som vanligt även imorgon 11.45. Häng med oss då. Tack för den här gången. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.